I början av 2022 fick jag den perfekta ultimata idén att anmäla mig till Ultravasan. Och det här är alltså min första ultra någonsin i livet. Här går jag igenom lite vad jag beställt hem från Apotea som jag tänkte att jag skulle ha under loppet. Jag beställde hem många olika typer av plåster. Jag använde bara ett paket av de där som de första. Men jag tänker plåster är alltid bra med sig. Man vill hellre stå där med plåster än utan. Och sen beställde jag hem lite flapjacks för jag tänkte att man inte sugen på någonting under loppet och behöver få i sig energi så är alltid flapjacks en vinnare. Men jag åt faktiskt inte en enda. Kolhydratstabletter beställde hem, tog inte en enda. Dextrosol beställde jag men jag var inte sugen på det heller så det åt jag inte av. Alvedon, däremot räddade nöden, jag tror jag tog 6 tabletter. Inte superbra men det funkar. Och gels, skitbra också. Så jag tror att gels var det bästa, Alvedon... och sen kommer här chiasmör som jag smörjde in med fötterna med så jag fick inte ett enda skavsår som jag faktiskt brukar få så det kommer jag verkligen fortsätta med. Yes, det var det. Här kom äntligen min beställning av rödbetsjuice så jag drack en halv liter fram till loppdag. Supergott. Här är alla grejer som jag tänker att jag ska ha med mig i väskan och sen beställde jag hem ett vin som jag gjorde en egen etikett till och det här var dagen före loppet, åt lite pizza. Här kollade jag och pappa resvägen så det stod 5 timmar och 35 minuter från hemifrån till Sälen. Pappa hade faktiskt en gammal kartbok som vi kollade lite i. Och utsikten där var helt fantastisk. Sen stannade vi vid någon vägkrog och åt lite mat. Och jag tänkte att jag ville äta någon lite så här, nyttigare mat. Men alltså, allt på den där menyn var friterat. Så jag åt friterad fisk med mos. Jättebra uppladdning. Sen kom vi fram till Sälen och jag hämtade ut min nummerlapp. Och så posade jag lite där framför Vasaloppstarten. Och där är min påse. Och sen hade de lite fika där så jag åt en morotskaka för alla kolhydrater bra. Och sen till kvällen middag så blir det Burger King. Så ni ser vilken uppladdning det är. Och här gjorde jag förberedelser som jag skulle ha i löparryggsäcken. Alltså jag blandade Sorb, Alvedon, kolhydratstabletter. Drack inte en enda gång för det var superäckligt. Här hade vi sprutat hela hemmet med en sån här myggmedel. Så vi gick ut på en liten promenad. Och jag hittade de finaste blåbärna. Alltså jag måste åka hit bara för att plocka blåbär. Här var klockan typ 19 någonting. Jag bestämde mig för att gå och lägga mig. Sen vaknade jag 03.00. Här var min frukost. Lite gröt och kvarg. Sen var vi på väg mot Vasaloppsstarten. Började bli riktigt nervös här. Men det var superfint för att... Som ni ser, det ser supermysigt ut. Så att man blev ju lite pepp samtidigt som att jag tänkte, vad ska jag ge mig in på? Och här var precis vid starten bland alla andra. Det var en supermysigt på den här spikarna. Här var början och utsikten var jättefin när vi tog oss upp till den högsta punkten, men superbackigt. Här var lite när jag filmade när vi sprang i skogen och alltså, det var mycket trixigare än vad jag hade förväntat mig. Utsikten var dock fantastisk. När det var tidigt på morgonen så såg man hur immigt det var, men ja. Fantastiskt att se solen gå upp. Så det var det positiva med att gå upp tidigt. Och här var liksom när man sprang på de här spångarna när det var super mycket vatten. Så att jag är glad och det här var inte ens ett av de värsta partierna. Så jag är superglad att jag tog de skorna jag gjorde så att, för de skyddade lite mot väta. Och här var jag framme i Evertsberg. Jag filmade inte på ett ganska bra tag för att jag blev så trött. Och här tog jag mer Alvedon för att jag började få jätteont i fötterna och i kroppen. Åt lite pannkakor, lite blåbärsjuice och smorde in fötterna och bytte skor, vilket var jätteskönt. Sen så filmade jag nog inte någonting mer fram till att det var 1 kilometer kvar till Mora. Och detta på grund av att jag bara försökte överleva för jag hade superont. Men här var det 1 kilometer kvar till Mora och då kände jag att det här kommer jag klara. Här är min kompis som filmar mig när jag springer in i mål. Det här kändes så jäkla bra. Jag känner att jag började känna bättre i kroppen. Superhärligt att äntligen ha gjort det. Sen att min pappa var där i målgång. Och jag hörde typ att jag var typ 10 minuter ifrån att inte få medalj. Jag bara, vad är det här?
Där är min fina medalj och där är min måltid. Hej, det här är dagen efter Ultravasan och eftersom ni ser den här och ni ser min fina tröja så betyder det att jag gjorde det. Jag är supernöjd och stolt och det här känns som min största bedrift i livet så far. Men jag är supernöjd att jag klarar det. Det är liksom definitivt det jobbigaste någonsin jag gjort i hela mitt liv. Sen kan jag också, det beror på att jag har tränat ytterst lite för det här. Det längsta jag har sprungit innan det här, det är ju ett maraton. Det har jag gjort 2 gånger i mitt liv. Och sen det längsta långpasset som jag har haft i år, det är 2 mil. Men jag springer ju typ långpass som är 15 kilometer, det är ju liksom min standard och det är typ en gång varannan vecka. Så jag är ju liksom inte direkt tränat för att göra den här grejen. Vilket också har gjort att det var superjobbigt för mig att springa det. Men jag gjorde det. Så jag är supernöjd. Om jag ska säga typ min upplevelse av det hela. Fram till 3 mil, alltså det var mycket trixigare än vad jag trodde att springa. Alltså att man sprang, liksom när man sprang i skogen, att man verkligen var tvungen att typ se vart du sätter dina fötter. Jag ramlade visst 3 gånger de första 3 milen, vilket säger en del. Så att man behöver definitivt kolla ordentligt och vara lite mer med liksom. Och jag tänkte bara, men kommer det vara så här trixigt hela vägen? Då kommer det vara riktigt jobbigt liksom, för det är lite jobbigt för fotleder och så när man behöver liksom springa så i en skog. Men sen så kom jag till Evertsberg och jag tänkte typ att när jag kommer till Evertsberg då kan jag liksom börja. Alltså jag hade satt upp det som grej. Kommer jag till Evertsberg så kommer jag klara Ultravasan. För att Evertsberg, där vet man att där blir det lättare. Där går det lite nerför och då kan man börja räkna ner. Då är liksom hälften avklarat liksom. Så i Evertsberg så tänkte jag inte att jag skulle stanna superlänge. För jag vill inte förlora allt för mycket tid. Men jag stannade nog där ändå i 30 minuter. Åt lite pannkakor, bytte skor, plåstrade om fötterna. Och smorde in dem. Det är såhär chiasmör. Skitbra grej. Har typ inte fått några skavsår alls på fötterna. Men sen blev det tungt alltså. Där är typ en stor lucka från Evertsberg och fram till att det var typ 2 mil kvar. Det minns jag inte så mycket för jag kommer ihåg att det var super jobbigt. Det började kännas tungt, alltså ont i fötter, ont i höfter och liksom, lite ont överallt liksom. Och det här, trots det här så jag hade tagit typ 4 Alvedon under loppet, så trots det här så hade jag väldigt ont i kroppen. Men sen när det var 3 mil kvar då tänkte jag mer så okej, men 3 mil, det är inte liksom, det har man gjort förut liksom. Men det började bli riktigt, riktigt tungt. Och det blev nästan så att jag gick. Alltså sen loppet började så gick jag ju från alla uppförsbackar, men nu var det ändå som att jag fick gå lite raksträckor för att jag hade så pass ont. Och sen när det var kanske 25 km så började jag må illa. Och tänkte bara, jag vill inte börja spy liksom, för då kommer jag inte kunna behålla någon typ av näring och då kommer det bli tungt. Men sen när man kom till typ 2,2-2,1 km kvar, då tänkte jag, men det här är ett halvmaraton, det här har jag gjort liksom. Jag kom till 15 km och jag bara, men det här var det jag sprang med min kompis i måndags, det här klarar jag. Och sen 13 km, jag bara, det här är en sträcka från mig till jobbet liksom, som jag också brukar springa. Men det var väl kanske först när jag kom till äldre så jag bara tänkte så här, okej, men nu är det 9 km kvar, det här har jag. Och då började jag också känna mig bättre i kroppen, det var kanske Alvedon som började verka. Så att jag började kunna liksom ta ordentliga steg, för att nyligen innan så kändes det som att när det var i nedförsbackar, där brukar jag väl kunna liksom släppa på tempo, eller liksom släppa benen lösa och få ner mig lite fart. Men jag hade så pass ont i höfterna och liksom att nedförsbackar blev jättejobbiga. Men nu kände jag att jag kunde liksom få fart med mig i nedförsbackarna och när jag såg 5 km, jag bara, det här har jag liksom. Medaljen är min liksom. Och sen 3 km kvar, jag bara, det här känns bra liksom. Jag började få upp hoppet igen. Och sen såg jag när den där 1 km markeringen kom. Det kändes så himla bra. Jag tror att det är min bästa kilometer i hela livet. När man kom där förbi Mora camping, och det hade jag sett från tidigare videos som jag sett på andra som har sprungit. Jag bara, nu är det nära. Och sen började jag känna att jag kunde ta in på folk. Och sen så kunde jag göra nästan en liten spurt på upploppet. Och du vet, man såg i Fäders spår framtidsseger. Och jag bara, det här är det jag väntat på. Och så tog jag min mål. Så att målsättningen var väl innan, nummer 1, klara loppet, nummer 2, 11 timmar, jag klarar på 11 timmar och 28 minuter, men jag är liksom, jag skiter i tiden, jag är bara så nöjd att jag har gjort någonting som jag aldrig gjort tidigare i mitt liv med den träningen jag har gjort, så att jag skulle säga så här, om du frågar mig om jag skulle köra Ultravasan igen, då skulle jag säga nej, det skulle jag absolut inte göra. Rekommenderar att göra Ultravasan, absolut, det är sånt där man vill bocka av. Jag rekommenderar ha mer Alvedon var superhärligt att ha med sig under loppet, och sen så rekommenderar jag att träna mer än vad jag gjorde, så kommer det nog bli en ännu bättre upplevelse än vad jag hade. Så att efter det här får vi se, jag ska kroppsmässigt hur jag mår idag. Alltså jag har skavsår lite överallt, alltså ljumskar på ryggen efter min löparryggsäck. Och jag är så stel i benen som jag tänkte att jag har.